Välkomna tillbaka hit till Expressens valscen. Vi sänder här fram till och med imorgon då det är riksdagsval här i Sverige. Vi har fått upp en ny gäst här på scenen och det är Lars Adaktusson. Du är kristdemokratisk EU-parlamentariker. Stämmer bra det. Välkommen hit. Tack så mycket. Och du är ganska färsk får man väl säga, EU-parlamentariker. Du valdes ju in här i maj när vi hade val här i Sverige. Berätta, hur har den första tiden i EU-parlamentet varit? Det har varit fantastiskt intressant. Det har varit mycket nytt att lära och är fortfarande mycket nytt att lära. Men spännande frågor och en fantastiskt stimulerande miljö att arbeta i. 28 länder som ska komma överens och som ska hitta kompromisser i stora och viktiga frågor för Europa. Så det är en härlig utmaning och en enorm stimulans att få vara i den miljön. Mm. Vad var den för största omställningen? Ja, det är alltså rent praktiskt så är det mycket att lära i Europaparlamentet. För det är en väldigt stor organisation och det är mycket att komma in i arbetet när det gäller praktisk karaktär. Sen är det ju naturligtvis också så att det ställer krav på att vara inläst i sakfrågorna. Och nu sitter jag i utrikesutskottet. Och i utskottet för mänskliga rättigheter. Och det är stora frågor som ligger på de utskottens bord just nu. Med den ganska drastiska och dramatiska internationella utveckling vi ser. Så att det är klart att där ställs det stora krav på att vara påläst och att veta vad frågorna handlar om. Mm. Som gammal journalist då, är det en fördel tycker du i ditt nya arbete som EU-parlamentariker? Ja, jag tycker faktiskt det. Som journalist så har man till uppgift att kommunicera, och det gäller också i politiken. Det är också så att man i det journalistiska arbetet ägnar sig åt att gå igenom stora textmängder, att plocka ut det som är viktigast och se det som är mest angeläget. Och det handlar ju politiken i väldigt hög grad om också. Så att det finns starka beröringspunkter, och sen finns det naturligtvis också stora skillnader. Mm. Du sitter i utrikesutskottet i EU-parlamentet. Vilka är de viktigaste frågorna som du driver där? Vi drev en valrörelse där vi var väldigt tydliga med att vi ville att det mänskliga rättighetsperspektivet ska lyftas upp mycket tydligare i EUs gemensamma utrikespolitik. Jag tror att det är oerhört centralt och viktigt för Europa att vi har det perspektivet hela tiden på vår omvärld. Att vi ska stå för mänskliga rättigheter. Vi ska vara den kraft i världspolitiken som hävdar religionsfriheten till exempel. Och som står upp för varje människas unika värde. Och vi ser idag i det som händer i vårt grannland Ukraina att just de här frågorna har en enormt stor aktualitet. Det som sker där är tydliga brott mot folkrätten. Moskva ägnar sig åt en annektering av ett annat grannland i Europa, och då är det oerhört viktigt att den europeiska unionen står upp just för att försvara de här rättigheterna och försvara mänskliga rättigheter och alla människors rätt till frihet och varje nations rätt att själv få bestämma om sin framtid. EU kom ju nyligen med ytterligare ett sanktionspaket här mot Vladimir Putin och Ryssland. Har det fått några effekter ännu, eller vad kan vi förvänta oss? Kommer det överhuvudtaget ge några påverkan på Putin, tror du? Jag tror att sanktionerna har effekt, om än långsiktigt. Och vi ser också på rysk ekonomi att de sanktioner som har genomförts redan har fått viss effekt. Så jag tror att sanktionsinstrumentet, även om det emellanåt är fyrkantigt och trubbigt och inte alltid det är lätt att rikta in så att det får full effekt, så tror jag ändå att det är det medel som vi ska använda oss av. Och jag tror att EU kunde ha varit tuffare från början och att vi kunde ha gått fram snabbare i den här processen. Det har tagit väldigt lång tid i hanteringen av de här frågorna internt inom EU-maskineriet. Men nu är det tycker jag en god omfattning på de här sanktionerna. Och vi har också ett vapenembargo på plats och så vidare. Så att det är mycket positivt som har hänt. Men jag tror att den här frågan om vår relation till Ryssland kommer vi få leva med väldigt lång tid framöver i Europa. Det kommer att påverka vår politik på flera olika områden. Ekonomiskt, men också när det gäller säkerhetspolitik självklart. Och vår syn på det svenska försvaret inte minst. Mm.
Hur påverkar det Sverige, det som vi ser händer nu i Ukraina? Ja, det påverkar oss i väldigt hög grad. Alltså, talar man med europeiska kollegor i Bryssel, så framförallt de som kommer ifrån före detta Varsava-paktsländer, Baltikum till exempel, och Bulgarien, Rumänien och så vidare, Ungern, Polen, så märker man att det finns en enorm oro idag över vad nästa steg är i den här expansionistiska politiken ifrån Moskvas sida. Och det är klart att skulle det här agerandet som vi ser nu ifrån Moskva sprida sig till ytterligare i vårt närområde, så får det ju omedelbara effekter även för vår säkerhet, även om det inte är så att vi befarar någon militär intervention i Sverige. Men blir det oroligt i omvärlden, så självklart då påverkas vi i väldigt hög grad i vårt land också. Mm. Du sa ju innan valet här att några av de viktiga frågorna för dig är ju också asyl- och flyktingpolitiken inom EU. Vilka är det viktigaste som måste förändras där, tycker du, i EU? Det handlar i hög grad om värderingar och människosyn, och det som vi i vårt parti så att säga värnar, och det som är grunden för vår ideologi, nämligen varje människas unika värde oavsett etniskt ursprung, sexuell läggning, kön och så vidare. Och när man har den ideologiska grundsynen, så är det självklart att i ett läge som vi befinner oss nu med den största flyktingvågen på 60-70 år, att vi måste ta vårt ansvar. Vi tar vårt ansvar på ett bra sätt i Sverige, och jag är stolt över den svenska generösa flyktingpolitiken. Men fler länder behöver vara med och ta ansvar, och det var det som vi också drev i valrörelsen på ett ganska tydligt sätt, att vi inom det europeiska samarbetet vill driva på för att fler länder ska vara med i det här arbetet och ta ansvar och visa solidaritet, inte minst i ett sånt läge som vi befinner oss nu. Så att jag tror att det är viktigt att driva på den frågan, att hela tiden tala om de värderingar som ligger till grund för det europeiska samarbetet, vilket är just alla människors lika värde, mänskliga rättigheter, frihet och så vidare. Precis de värden som just nu utmanas av olika främlingsfientliga krafter runt om i Europa. Hur får man fler länder att ta ett större ansvar när det gäller flyktingmottagande? Jag tror att det behövs en blandning av piska och morot. Vi diskuterade i valrörelsen och förde fram ett förslag om att vi skulle ha ett sanktionssystem, ett tydligare sanktionssystem inom unionen, där de länder som inte lever upp till så att säga, solidariteten och ansvaret får betala någon form av, eller drabbas av någon form av sanktioner. Det är ett sätt, och det finns naturligtvis fler sätt att hantera den här frågan. Men i grund och botten handlar det ju väldigt hög utsträckning om att tala om just detta som vi är inne på nu när vi diskuterar människovärde och när vi diskuterar människosyn. Att få andra länder också att känna det här ansvaret, att lösningen på de problem som vi ser idag med det enorma flödet av människor som söker sig från krig och förföljelse. Lösningen på det problemet är inte att stänga gränserna, utan lösningen är att vi, som statsministern har sagt, öppnar våra hjärtan och visar generositet. Mm. Måste prata lite grann mer om din gamla journalistroll här, eller i alla fall journalistiken. Hur står det till där? Journalister får ofta kritik för att de inte är tillräckligt bra på att granska det som händer i EU och Bryssel. Nu när du har en fot så att säga på båda sidor, hur tycker du att det är? Är journalister för dåliga på att granska EU? Nej, det vill jag inte säga generellt, men vad jag har konstaterat är att det är en ganska stor skillnad mellan mediebevakningen av Europafrågor i Sverige och andra medlemsländer. På det sättet att i Europa och i Bryssel finns en mer kontinuerlig och en mer omfattande Europabevakning eller EU-bevakning i andra länder än vad det gör i Sverige. Och jag tror att det där är väldigt synd, därför att det ger inte medborgarna i Sverige samma kunskaper om vad som sker i EU-sammanhang, och heller inte samma kunskaper att stå på när det handlar om att ta till sig det som händer och det som beslutas i Bryssel. Så i grund och botten kan man säga att det är lite av ett, för att vara högtydlig, lite av ett demokratiproblem, att vi inte har en mer
utförlig rapportering, en mer kontinuerlig rapportering av de politiska processerna i EU, tycker jag. Med tanke på att EU betyder så oerhört mycket för vårt land. Både när det gäller freden och säkerheten och stabiliteten och möjligheterna att leva i en positiv samhällsutveckling, men också rent ekonomiskt när det handlar om ekonomi och pengar, företagande och möjligheter att bekämpa arbetslöshet och så vidare. Alltså EU är relevant i alla de här sammanhangen, och då är det lite beklagligt, tycker jag, att vi har en så låg nivå på bevakningen, och att om vi tar den här valrörelsen nu, att Europafrågorna till stor del har lyst med sin frånvaro under hela den här valrörelsen. Jag tycker det är beklagligt faktiskt, för att jag tycker ju i grund och botten att Europafrågorna är väldigt viktiga. Vad beror det på då, tror du? Är vi svenska journalister för lata, eller är det för svårt att granska? Eller vad till viss del tror jag att det är en resursfråga. Vi vet idag att många nyhetsredaktioner drar ner och har svårt i det här nya medieklimatet som vi befinner oss med nya medier och så, svårt att hitta ekonomiska resurser till bedriva en kvalificerad bevakning. Det kostar, och det är också på flera sätt ställs krav på resurserna om man ska ha en kontinuerlig bevakning. Så att jag tror att det är en förklaring. Men sen tror jag också att vi i Sverige egentligen ända sedan 1995 när vi kom med i EU har haft ett lite problematiskt förhållande till Europasamarbetet. Vi ser det också i de politiska partierna, och där är inget bättre än något annat, tycker jag. Alltså vi har inte lyft fram EU-frågorna i politiken heller på det sätt som vi borde göra. Det är väldigt sällan vi hör i en partiledardebatt som igår att Europafrågorna står högst på dagordningen eller överhuvudtaget kommer in i debatten. Så att det har flera olika orsaker, och jag tror att vi är många som behöver självkritiskt fråga oss vad vi kan göra för att få upp Europafrågorna och det europeiska perspektivet på ett helt annat sätt i den svenska politiska debatten. Mm. Vi ska prata lite mer om den valrörelse som pågår just nu. Vad tycker du? Vad har varit utmärkande under den här valrörelsen hittills? Jag tycker i grund och botten att det har varit en bra valrörelse av det jag har sett. Jag tillbringar viss tid i Bryssel nu, men av det jag har sett så tycker jag att det har varit tydliga skiljelinjer mellan partierna. Det såg vi i partiledardebatten igår också. Sen känner jag, eller jag saknar naturligtvis vissa frågeställningar som man gör. Jag tycker att begrepp som människovärde, begrepp som familjepolitik och begrepp som våra barn och ungas uppväxtvillkor och ohälsan bland barn och unga. Så det finns många frågeställningar, många områden som är kanske lite mer av den mjukare karaktären, som inte handlar om bara ekonomi och pengar, som inte riktigt har fått genomslag i den här valrörelsen, tycker jag. Det beklagar jag. Sen tycker jag att det, som vi var inne på också, att det är en väldigt nationell debatt vi har. Vi är väldigt fokuserade på vår egen tillvaro här hemma i Sverige, men vi tänker nästan inte på att det pågår ett krig bara i vårt nära grannskap i Ukraina. Och jag menar, det som sker i Mellanöstern nu till exempel påverkar oss också i hög grad, med det fruktansvärda våld och de övergrepp som pågår, inte minst mot kristna minoriteter i Mellanöstern ifrån IS eller ISIS. Och det här är ju frågeställningar, tror jag, som vi behöver hantera på hemmaplan på ett väldigt tydligt sätt. Vi vet att vi har personer i Sverige, svenska medborgare, som ansluter sig till den här typen av extremistorganisationer, islamistiska extremistorganisationer, och som sen kommer tillbaka till vårt land. Och jag tror att vi måste våga tala om det, och vi måste våga hantera det, och vi måste våga säga att detta är oacceptabelt. Vi behöver en tydligare lagstiftning när det gäller de frågorna. Och många sådana här, vad ska vi säga, angelägna frågeställningar som är kopplade till internationella frågor, internationell utveckling, har jag saknat i den här valrörelsen. Mm. Annie Lööf, Centerpartiets ledare, har ju fått mycket bra kritik eller beröm för hur hon har skött valspurten. Hur tycker du att din egen partiledare Göran Hägglund har skött sig så här i valrörelsen? Jag tycker han har skött sig bra, och jag måste säga, jag är full av beundran för alla partiledarna som har gjort enastående insatser, med tanke på vilket tempo det är och hur många debatter det är. Det har väl aldrig varit så många debatter och dueller
och tv-framträdanden och radio med så tätt mellanrum som det är också. Så jag tycker att det är enastående insatser som har gjort. Men Göran Hägglund har klarat sig bra, det tycker jag. Mm. Om vi kollar på opinionsmätningarna här, den senaste som kom idag från Novus visar att KD har 4,8%. Det är ju något lägre än vad ni fick i EU-valet. Vad tror du, vad beror det på att ni gjorde så bra ifrån er under EU-valet? Jag har svårt att bedöma det, och det är ju två helt olika val. Europaparlamentsvalet finns inte, vill säga, samma partilojalitet riktigt som det gör i ett riksdagsval. Så att jag tror att det är enklare att gå över partigränserna och blockgränser och så i Europaparlamentsvalet än vad det kanske är i riksdagsvalet. Och är det ju också så här att Kristdemokraterna har suttit nu i en regering i 8 år. Och det är allmänt känt att för ett litet parti så är det svårt att både profilera sig själv och de frågor som står partiet nära, och att vara lojal mot den allians man sitter i. Och det där är en balansgång som inte är helt enkel. Och ofta blir det så att det finns också belagt i statsvetenskaplig forskning, ofta blir det så att små partier tar stryk av att koalitionsregera. Så det är inget unikt för den här regeringen. Men jag tror att det är en sån faktor också som inverkar när det gäller Kristdemokraterna. Hur bedömer du chanserna för Kristdemokraterna att göra ett bra val nu på söndag? Jag är väldigt optimistisk, och det bygger jag på att det finns en fantastisk idealitet och en fantastisk entusiasm bland kristdemokratiska valarbetare och medlemmar. Jag måste säga att sen jag kom in i politiken så är det nog det som har imponerat mest på mig. Just det här, den här viljan att satsa, den här viljan att arbeta för det egna partiet. Och jag har rest runt ganska mycket i den här valrörelsen också. Det är samma goda känsla som det var i Europaparlamentsvalet. Att nu gör vi de sista insatserna, nu kör vi stenhårt in i kaklet. Och det är i grunden en väldigt god förutsättning för att Kristdemokraterna ska göra ett bra val imorgon. Hur ska du själv göra de sista dagarna här nu? De sista timmarna handlar det ju egentligen om. Ska du kampanja någonting? Eller? Ja, absolut. Jag kör stenhårt idag. Jag ska till Karlaplan om en stund. Och sen är det ytterligare, det är valfinal på Norrmalmstorg och sådär. Så att dagen är fylld av aktiviteter runt om i Stockholm. Bra. Tack så jättemycket, Lars Adaktusson, kristdemokratisk EU-parlamentariker, för att du tack kom till Expressen. Tack så mycket. Tack.